Så om en fadäs hos nätboksjätten Adlibris, där den tyska nazistledaren Adolf Hitler i en annonstext till boken Mein Kampf beskrevs som, citat, en av de absolut starkast lysande stjärnor den vita rasen åstadkommit, slutcitat, det här rapporterar Aftonbladet. Och Adlibris säger till tidningen att man inte kände till texten på webbsidan som är automatiserad. När texten har nu tagits bort skulle jag säga också.